Hej och välkommen tillbaka. Det här är den sista delen av matte 1b. Det handlar om likformighet och symmetrier, mönster och symmetrier. Okay. Symmetri pratar vi om du kan dela en figur i två delar och sen får du exakt samma spegelbild av varandra. Till exempel den här bilden då. Så har vi den bild som du en lugn och vacker dag kan se i en sjö av den omgivande naturen. Är ett exempel på en spegling. Man ser att bilden har linjesymmetri. Så jag sätter in ett linje här. Som du ser kanske. Så ser du den så ovanpå exakt samma som finns. Eller spegelbild av den nedanför linjen. Då har vi linjesymmetri. Eller har vi symmetrilinje heter det. Och symmetri kommer ni att kunna använda igen i 2b när vi pratar om undergrads funktion. Så glöm inte det här, vad det betyder. Okej. Okay. Symmetrilinjen, figur har symmetri, linjesymmetri, om den kan delas i två halvor av en linje. Där halvorna är varandras spegelbild. Som ni ser i den här, heter den då. Så det skulle finnas exakt lika på, som en spegelbild på varandra, på varje sida då. Ett föremål kan ha flera symmetrier, symmetrilinjer, till exempel den här blomman då, en kvadrat till exempel. Så länge det är en kvadrat, jag pratar om en kvadrat, inte rektangel, så kan jag dela så, dela så, dela så. Och dela så. Därför den där är lika stor som den där. Därför det är en kvadrat. Men rektangel kan ni inte göra. Så ni har bara den här och den där. Ni kan inte göra så. Varför det? Därför den är. Den skulle. Någonstans här. Ja. Så spegel ska det vara. Som ni ser. Om den här är spegel. Så den skulle här vara. Så det blir inte den spegelbild. En kvadrat går bra, därför de är lika. Sidorna är lika långa. Okej? Okay? Där vi går vidare. Att symmetrier har tilltalat människan i alla tider och kulturer kan man se många exempel på inom konst och arkitektur. Ett exempel här. Kyrkor till exempel, det är jättemånga symmetrier i dem. Så, ja. Går du till estetbild till exempel så kanske du är mer bekanta med symmetrier. Men det finns också en annan symmetri som heter rotationssymmetri. Vad är det? Snurren har ingen linjesymmetri som ni ser. Det finns ingen, om jag skulle dela den här i två. Så ser jag att det inte är exakt samma på båda sidan av linjen. Så det går inte med linjesymmetri. Men däremot om jag ska snurra den så får jag, om jag har i mitten här, snurrar jag 90 grader. Så får jag exakt samma figur. Om man kan göra det så har man rotationssymmetri. Även här, den här blomman här. Till exempel, då blir det 90 grader också, så får jag också en symmetri. Okej, okay. Rotationssymmetri. En annan är att upprepning av en figur är en typ av symmetri, så om jag säger så. Som kan användas till exempel att skapa tapet och tygmönster. Så en annan typ, inte riktigt att de är lika, men därför den kan inte spegelbild. Det måste vara, gör om den här. Den här. För att det blir en spegelbild så måste vara, ja, upp och ner om man ser så. Det är samma med den här. Och den här ska vara, ja, ni har väl i era mobiltelefoner också när ni gör sådana här spegelbild. Men det här är en annan typ av symmetri. Okay. Därför är det samma personer som finns i den. Tessellering går vi igenom.
Vad är tessellering? Den här, till exempel, ni har figur, till exempel den här rektangeln. Sätter ni på varandra så att det i, så täpper man hela området då. Så det är en tessellering. När man använder den här, man använder oftast i, säg, golvplattor. Men även i konst. Så det kommer, den här är mest ju för bi. Okay. Man kan använda trianglar, rektanglar, regelbundna sexhörningar. Men andra figurer också. Jag ska visa till er några figurer som vi kan hämta här. Till exempel här. Så olika figurer. Tessellering. Alla är täppta. Men det är två figurer de har använt. Den är grön ödla och den röd eller orange ödla. Här är tre figurer de har använt. Blått, rött och gul. Här är det tre figurer de har använt här. Och här är det två figurer de har använt här. Det är en båt och en fisk bara. Som ni ser där. En båt och en fisk och havet kanske. Nej, en båt och en fisk. Lite svårt att se. Så är det. Och det här är olika också. Okay. Vill ni börja med den så kan man göra, följa den här. De säger, här är en annan konstverk, ett annat konstverk, om man säger så. Ja, det finns två figurer bara. En som är vit och en som är svart. Så tessellering använder man oftast inom konst och konstruktioner. Okay. Ska vi ta exempel här nu då? Vad ska vi säga? Varför lär vi den här? Den här skulle ni kunna avbilda. Det är den som är viktig. Rotera. Spegla figuren i den horisontella linjen till exempel. Så ni måste kunna förstå vad det är horisontella linjen. Den här horisontella linjen. Sen det finns två. Så jag måste ha också två. Här. Här är tre först. Ett, två, tre förresten. Ett. Så det måste vara där också. Så. Och sen den här är två. Så blir det två där. Så. Så. Jag hoppas att det bilden då. Den är lika lång som den där. Och den är lika lång som den där. Och den är lika lång som den där. Ja, de är lika långa allihopa. Så det är spegelbild. Se du, AB speglar figuren i den vertikala linjen. Så här är den vertikala linjen. Så. Hur vi ska spegla den. Den här. Så har vi ett där och ett där. Punkt där. Och det ska vara två. Så. Och den här är vi två. Det ska vara där och där. Och sen två stycken. Så. Ska det vara så. Så, där är en spegelbild. Okej, hur många grader ska figuren rotera för att bli en kopia av sig själv? Så om jag skulle rotera den 90 grader, så den här blir... Om jag ska rotera den 90 grader så skulle det se ut så här. Så. Och 90 grader till. Om vi ska rotera den 90 grader till så gör det. Så ser ni att den har gått tillbaka till det originalet. Så skriver man i 180 grader. I det skapar ett regelbundet mönster genom att använda figuren och den avbildning du får genom att vrida 90 grader. Här du kan vrida 90 grader. Och sen gör du, ja, göra olika figurer. Ni har ett exempel i er bok. Ja, jag hoppas att ni fick lite, kanske ni har inte tänkt så mycket om symmetri och mönster.
Jag hoppas att ni fick lite inblick i alla fall på bildlektionerna kanske. Har ni gått igenom mest om symmetri. Men här i matematik så ni måste kunna använda symmetrilinje. Vad heter det? Rotationssymmetri. Sådana begrepp som ni måste förstå. Okej? Och jag kommer att använda eller göra de uppgifterna som finns i boken. Ha det bra.